välkomna till en ny video. Denna video som alla andra videos är i samarbete med Viafree. Och vi har Jesper Bengt. Och det är så kul Bengt, för du är ju faktiskt i final. Ja, sjukt kul att vara i final. Grattis min goda herre. Alltså inte ens min mamma trodde att det skulle vara. Ingen trodde på mig. Fett kul. Det är lite sjukt att ingen trodde det. För du har varit stark jävla spelare. Du har kört hårt men snyggt. Alltså vi har sett i semifinalveckan och finalveckan nu hur du har verkligen chattat. Jag manglat. Och det som jag alltid har sagt till alla, att man måste switcha någon gång. Du kan så inte bara vara den här, alltså tyvärr Christian Täljeblad. Ja, eller Marcus, då åker man ut. Så är det. Så jag köper det. Men jag vill säga en sak bara. Om ni är klockan 10 idag så är det alltså typ 2 timmar kvar tills våran podcast kommer ut. Och nu är det ju så här, vi har ju med Bengtsson i vår podcast också. Så att om ni är less på oss. Nej, det går inte. Skit i podcasten. Om ni inte är less på oss, så gå gärna in på podcasten. Länk finns i beskrivningen. Vi kommer prata mycket mer in depth. En otrohet är aldrig okej. Alltså för mig så finns inte det på världskartan. Var det här otrohet? Behöver man inte vara alltså ihop för att vara otrogen? Men han säger ju att de är pojkvän och flickvän. Det är det som är grejen. Men det är det. Va? Christian, varför gör man det? Jag vet. Ja. Det är därför jag blir så här. Alltså cut that bullshit. Alltså på riktigt, för du har valt att göra det. Det spelar ingen roll om det är alkohol i bilden eller inte. Även om man tappar sitt liksom sinnesfulla bruk, så är det fortfarande en grej du väljer att göra. Nu knyter vi ihop här 2019. Vem vinner och vem får degen? Anna, du vet ju hur det känns. Jag vet inte alls hur det känns. Jag vet hur det känns att nästan få pengar. Men nu, det är nu vi inser hur mycket mer jag och Jesper relaterar till varandra. Hur känns det här egentligen? Det känns väl bra. Ja. Alltså de två är så sorgliga att se i final. Faktiskt. Nej, men det känns ju inte kul att stå i final med en kille som inte ens tycker att jag är värd att vara där. Och han tror ju ändå inte att vi kommer vinna. Så att de ser ju okej ut. De är helt... Har du gett upp? Jag har gett upp. Varför då? Jag vet att vi inte kommer vinna där. Du har ingen aning om vad folk tycker och tänker som inte är i det här huset. Det är 90% som... Nej. Jo, så här. Vi kommer inte vinna. Alltså vänta, på grund av när att... programledaren måste intala och ha ett motivation speech med... Faktiskt. Alltså det här är tragiskt. Hon har fått så onödig skit som inte ens stämmer här inne. Och det kommer tyvärr hon fäta upp. Ge inte upp än. Jag känner att han är väldigt tydligt att han är bara här för att vinna och att... Jag verkar inte betyda någonting och det gör jävligt ont. Det har sårat mig. Men jag har inte gett upp. Är det rörande att vara i final? Alltså det är helt underbart att vara i final och jag är så extremt tacksam att jag står här. Det här är liksom för bra för att vara sant. Jag står i final med en tjej som är en fucking diamant alltså. Och vi kommer sopa banan och jag... Nej, vad fint! Nej, men det här var så fint! Vi började prata om att spela samma sak. Jag kom in redan. Du gjort det så jävla bra. Och jag känner en genuin snäll sida från dig. Och du behöver inte ens försöka. Och det tycker jag är så jävla. Man kommer tillbaka till känslan. Är inte underbart? Ja, jo, alltså. Nej, du är så jävla söt. Vad fint du är! Varför blir du så känslig? Men för det är ju känsligt. Det är mycket känsligt. Varför blir du så känslig nu? Läs. Jag tror att det har med att göra att jag tänkte tillbaka precis hur det var där. Ja, men man känner... Men vänta, är det inte att man, när man ser sig själv känna så mycket, eftersom det är så mycket så kan man lätt klicka tillbaka till hur var det kändes där och då. Jo. Och då blir man så här, man känner det än just nu. För man ser sig själv känna det. Men alltså jag kommer ihåg det här som det var igår. Men var det att det kändes, att det var så, var det typ så här, att du hade, när du sen åkte ut, att du hade satt så mål att jag vill verkligen vara i final. Och att du känner nu när du ser det att du är ändå stolt att du tog dig dit. För att du vet att du hade en plan, du genomförde extremt svåra val. Och att det känns bara skönt att du nådde ditt mål. Jo men precis, men jag tänkte lite så här att när jag klev in i huset, mina närmaste vänner och visste så här, så fort Jesper får för mycket alkohol, och han kommer sumpa det direkt, han kommer upp ytterligare 1 eller 2. Alltså mina föräldrar, ingen trodde på mig överhuvudtaget. Men jag själv gjorde det, och när jag kom in och bara ser Marcus,
Haidar, Arvid, Bella, Emma. Så jag bara, wow, det här är tufft. Men ska jag vinna det här, då måste jag gå all in. Ja. Och det gjorde jag. Och när jag låg här i sängen, alltså, jag tycker genuint om HK. Ja. Jag hade sagt innan att jag ska kasta kul, jag ska göra det här. Mm. Men alltså, jag tyckte genuint om henne. Och det tog emot mig, alltså, du vet. Väldigt mycket. Alltså, jag vet, alltså, det var bara så äkta. Alltså, det jag ligger och säger här, det här är äkta känslor. Ja, men det ser jag. Tycker fortfarande, alltså, det där är en diamant. Alltså, jag tycker om henne extremt mycket. Mm. Gjorde det där, jag gör det en dag. Och jag tror att det är det som gör saker blir så starka nu. Men det är det jag gillar med det, för att du är väldigt snabb på, du kan ju verkligen spela spelet hårt, men du har också en extremt soft sida. Det var som när vi såg dig med Bella där. Jag tänker med Marcus. Ja, men Bella och Marcus. Men du har flera gånger visat att du är alltid dig själv i den hårda spelaren där. Och jag vet inte om jag någonsin sett någon sån spelare som dig. Nej. Alltså, jag skulle aldrig typ klara dig, för du är verkligen så stel. Jag önskar att jag var mer som dig. Jag tycker du har den här balansen av att vara en stark spelare samt vara dig själv och visa din känsla. Säger att jag tycker du har verkligen funnit den balansen. Ja. Jag tycker inte någon annan har gjort det. Du är så underbar, vet du det? Men känner du också att det var jobbigt för alla barn då? Alltså, nej, inte börja gråta. Vi släpper vin, det är ingenting med vinet att göra. Nej. Alltså, jag kan nog kolla det avsnittet 10 gånger om. Alltså, ja. Jag tror att det var en blandning av att ta tuffa beslut blandat med lyckas. Ja, jag fattar. Ja. Det var det finaste du har sagt någonsin, alltså, ja. Ärligt talat, det där var, för jag tror att det, någonstans jag kommer inte behöva lämna mina avsnitt. Nej, göra det då. Det borde göra det. Ja, det är bara ingen som har gjort det. Jag förstår det helt. Nej, men jag förstår det. Ja, och just det du sa, att det har betytt mycket. Det var ingen som trodde på dig. Och du har fått betala ett högt pris. Och nu står du där. Och det var någonting viktigt för dig. Och du, det här var viktigt för dig helt enkelt. Jag tror att just som Christian sa förut, just att du, och som du själv sa förut, att 11 dagar satt du och skrev i sanden Jesper Bengtsson ska vinna Paradise 2019. Punkt. Det är fan det, alltså, fattar du att du skrev det så många gånger. Och sen sker att du är i final. Du är så nära ditt mål. Och du, för det, som man märker, du känner ju att ni har vunnit eftersom Ludvig och Alexander har gett upp. Då blir det så här, någonstans lättnad, men samtidigt en sorg över vad som har skett inför det här. Och det har inte varit lätt, men när allt släpper, då känner man allt. Det är bästa. Och det är så mycket nu. Det är lycka. Det är lycka. Ja, jag tror att Jesper är stolt över sig själv. Det ska det vara. Det är fucking final, Jesper. Jag hade inte ens kunnat spela så. Så svårt är det. Det jobbigaste just nu är att jag kommer svika en sista person som jag gillar oerhört mycket. Har du känt att du behövde vänta? Men jag ska vinna det här. Jag ska göra det själv. Och jag ska kasta den här kulan. Det var svårt, det är inte så många. Vilken summa kastar för Jesper, du? Jesper får inte vinna seriöst. Fast vi ser hellre att du vinner än honom. Det är det du vill. Vi vill, alltså, vi vill alltså, seriöst. Alltså. Vi vill inte ge honom det. För han förtjänar det faktiskt inte. Han kommer kasta så du vet. Alltså, det är... Jag blir jätteglad att ni ser alltså, jag vill mycket hellre att du vinner än honom. Jävla maj. Han har gått över lik sedan han kom tillbaka. Han har skickat alla människor som stod honom nära till hans vänner. Den människan förtjänar inte detta för 5 öre. Han gör verkligen inte det. Och du har alla ryggar dig ifall du kastar. Ja. Gruppen var ju väldigt... Alltså jag förstår att de vill att hon ska kasta. Men att sitta och säga att jag inte förtjänar det, det är lite hårt. Jag spelar hårt, men jag hade inte stått där jag stod idag. Jag vet faktiskt inte om Arvid håller med om det han säger då och nu. Jag tror inte han gör det. För Arvid är det här spel. För du skickar honom 2 gånger. Men grejen är så här, också att Marcus sitter och säger till HK nu att vi ser mycket hellre att du vinner än han.
för han förtjänar inte. Men HK var ju lika stor del som jag i att ta ut Marcus. Ja, ja, exakt. Men det är klart jag fattar inte varför Marcus, alltså jag fattar varför Marcus. Mm. För Marcus är fortfarande ett spel med hjärta. Mm. Och du har svigit honom. Mm. Han har inte kommit, men i hans värld har han inte kommit över det än. Om han ska sitta med ärlighetsflaggan och vara så himla moral, då får ju han ge den tillbaka. Han kan ju inte sitta och bara... Men det här är Marcus ärlighet. Han gillar inte. Ja, vi får se vad han säger till Jesper. För jag tror inte han kommer säga till Jesper. Jag vet. Okej, jag vill se det. Det vill jag se. Allt som allt så vill jag bara be om ursäkt om det är någon som har tagit någonting personligt eller om jag har varit taskig mot någon. Men jag känner inget hat mot någon överhuvudtaget och jag är extremt tacksam och det här är mer av en dröm att stå här för jag trodde verkligen inte var möjligt. Vänta. En sak jag vill säga, fy fan vad stolt jag är att vi har dig här just nu, för vi visste inte att det här skulle vara så här. Och jag tycker det du säger, du tar bort lappen, du säger från ditt hjärta. Och jag är så jävla stolt att vi har en sån fin person här idag som kan säga så jävla fina saker. För du säger det rakt från hjärtat. Man vet att så här, om någon tar det här personligt, gör inte det här. Det här är en dröm för mig och jag har gjort det. För man har också sett hur det var innan. Men jag avundas att du kan vara, att du vågar vara så ärlig i det där läget. För jag tror många hade liksom vart den här att jag är bäst, jag kommer kasta kul. Alltså man drar på liksom ett slags kort för att vinna. Men jag tycker du framstår som väldigt ärlig och att du genuint tycker det du säger. Mm. Men jag tror ju att Marcus kommer ha åsikter. Men vi får se nu. Jag kan bara säga så här. Jag trodde aldrig att du skulle göra allt för att skicka ut mig, men du gjorde verkligen det. När du kom in, jag har tjatat varje dag, hoppas Jesper kommer in. Ja, jag har sagt det varje dag. När du kom in kände jag så här, fan vad skönt Jesper det här är en fördel till mig. Och när du får chansen, då gör du första bästa för att skicka ut mig. Och jag har varit på god fot med alla här, jag hade drömchans att vinna, men du fucking sumpar den, så. Så nu är jag klar. Det kan jag hålla med om, du hade haft, hade jag stått mot dig i en final eller mot Emma så hade jag varit chanslös. Får jag bara säga så? Jag tror jag är här av samma anledning som alla andra. Jag är här för att vinna. Ja. Och att behålla dig Marcus, det hade inte funkat. För jag hade varit helt chanslös. Jag har varit överkörd av förra gången. Du svarade ju helt jävla rätt. Och jag tar tillbaka det jag sa till Marcus. För nu säger han ju sanningen till dig på samma sätt. Jag köper det. Men det är ju det du säger så här. Alltså så här, Marcus du är bättre. Du är mer omtyckt. Därav kan inte jag stå mot dig. Tycker det är stort av dig att säga det. Du växer i alla ögon när du säger det. Och du säger ju inte, du är inte värd vinsten. Det är inte det du säger. Du säger bara att jag... Han hade vunnit mot mig, så är det. Det är bara sanningen. Men sen kan jag klädda Marcus heller. För Marcus, han har ju spelat det spelet med hjärtat. Och han förstår ju än idag, det har bara gått några dagar. Men han förstår ju inte där varför du gjorde som du gjorde. Och grejen är såhär, det här är för hans första säsong. Jag har varit med i 2 säsonger. Jag vet att första säsongen så är det riktigt jävla smärtsamt. Och eftersom att jag också har relaterat så mycket till Marcus. Så men han tror ju det här han... är min första också. Men jag vet, men du är en annan person. Du det gäller bara att koppla bort. Alltså, du kan inte spela med ett hjärta och vinna. Men ändå, jag måste säga, du kopplar inte bort din känsla. Du gör något mitt emellan. För om du skulle kunna koppla bort din känsla, då hade du varit psykopat. Du gör bara, du är liksom Jon Snow i Game of Thrones. Du handsugger folk. Du handsugger folk utan att du vill. Jag förstår att Marcus också vill vinna, för det är det han säger. Du tog ifrån mig min chans att vinna. Och tyvärr då är det så här, ja, antingen hade du tagit ifrån honom vinsten, eller så hade han tagit ifrån dig vinsten. Och man kan inte beklaga den ena eller den andra, för jag tycker någon hade gjort det förr eller senare. Och det beror exakt som du säger, Marcus hade kanske tagit ifrån dig vinsten, men det tycker han är okej för att han gör det på sitt sätt. Men du tycker ju att, men Marcus, vadå? Marcus är Marcus, han är extremt bra på att få folk på hand. Han är en sån varm person. Du gör det på ditt sätt, och jag tycker att det finns i Paradise Hotel, det finns inga rätt och fel, utan allt handlar om vad de individuella människorna väljer. Precis. Du berättade ju det här liksom mycket gällande Fredrik-storyn, så här, vad som hade hänt i huset. Och den storyn ändrades ju som från dag till dag, och det kändes som att ingen riktigt blev klok på det. För att du sa att du hade aldrig bett Fredrik att han skulle ställa sig bakom dig. Det var det du sa. Tanken var så här, jag ville spela med Fredrik.
För att jag litade på Fredrik mest av alla killar in i huset. Men... Och det gjorde jag, och det sa jag till Ludvig. Och Ludvig höll på och bara, jag litar inte på dig, jag litar inte på dig. Du lurade din lillebror att ställa sig bakom dig för att du ska skicka ut. Jag lurade inget, jag visste faktiskt inte vem du jag skulle... Du lovade honom att du skulle ställa sig bakom dig. Du ställde ja, bakom mig. Ja, jag ville spela med honom. Varför vill du ha Ludvig? Varför valde du Ludvig då? Varför vill du ha Ludvig? Jag ville ha Ludvig. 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 Det skulle jag säga, du gjorde det så bra. Och jag hade ändå känslor för Ludvig. Och tjejen ställde bakom mig så garanterar jag dig säkerheten. Istället för att Hanna får ta det beslutet så behandlar det fram och tillbaka. Ja men det är fram och tillbaka så får man skit och det är så alla har fått det här inne. Alla gör konstiga val här inne. Som man ångrar sig. Jag tycker alla är så jävla orättvisa mot mig. Jag har faktiskt nej. Inte... Nej, okej, så här. Vänta. En gång för sista gången. För jag orkar inte ha den här konversationen om och om igen. För sista gången, Alexandra. Du är den enda för att du tycker så synd om dig själv som får ta skit för den skiten du gjorde. Medan alla andra som har gjort skit är så här. Jag vet att du gjort skit. Mm. Ja, fine. Ja. Det är skillnaden. Du tycker, det är därför alla går fram till dig i slutet och säger gud Alexandra så synd. Ja men vi alla vet redan. Det är för att hon inte kan ta den. För att alla andra som har gjort den behöver göra det. Och du, hon men, kan det, göra du, det. Exakt, du har helt rätt Anna. För det var så när du kom till KK och bara alla bajsade på mig. Mm. Och du, så det var inte så att du... Du kanske inte höll med om allt, men du tog det. Ja, men det gick inte. Jag började inte gråta, var alla emot mig! Jag tror att om det är någonting Alexandra kommer lära sig från att se henne själv i PO, vilket jag har också lärt mig jättemycket av att se mig själv i Paradise Hotel 2 säsonger, är att du måste börja acceptera andras åsikt och ta åt dig. Och du behöver inte, man behöver inte hata sig själv. Nej, nej, nej. Det är ett spel, men du kan säga så här, ja. Det var det jag gjorde. Jag vet, jag mår skit. Ni hade rätt, jag hade fel. Fine. Ja, jag mådde skit över det här. Jag var stressad. Ni vet hur snabbt man måste göra val där. Jag mådde skit. Jag gjorde vad jag gjorde. Fine, hat mig för det. Men jag står i final nu. Och jag har tagit mig hit av en anledning. De har kunnat vänta. Istället för att gråta. Och ett tag, jag hade inte lagt mig röst på henne. Nej, aldrig någonsin. Tyvärr, låter hårt. På ett eller annat sätt så har hon ju tagit sig dit där hon är idag. Absolut. Så jag tycker, alltså, oavsett om du har gjort ett fulspel, du har spelat med ditt hjärta, alltså vad som, du har svikit en kompis eller du har typ träffat din livskärlek, spelat med den. Jag tycker att alla som är med i ett program på ett eller annat sätt är värdiga vinnare, så är det ju. På något sätt så är det. Säkert är ju klart någon som kanske är lite mer värd än en annan. Men det är ingen som liksom är ovärdig så länge du har stått med 11 immuniteter och tagit dig rakt vägen till det. Välkomna till finalceremonin. Det är äntligen dags att utse vilket par som vinner Paradise Hotel. Tinder. Det står alltså mellan er, HK och Jesper, Alexandra och Ludvig. Och det är ni 13 återvändande gäster som kommer utse vilket som blir det vinnande paret. När jag var 18 år gammal var första gången jag sökte Paradise Hotel. Och jag kände, alltså det här... Vilket år var det? Var det min säsong, 2014? Det var... vad heter han? Kian var med den. Det är min säsong! Det är min säsong. Ja. Fan, kommer du ihåg Kian med den? Vad kommer du ihåg med? Men jag kommer ihåg för att Kian var lika gammal som jag var. Ja, det var. Men jag var för ung för att komma med. Då fick jag träffa Nicole Rudén på Scandic Malmö eller vad det var. Ja. Och alltså det här var en dröm. Alltså det är så en dröm som gick uppfyllelse. Jag trodde aldrig det skulle ske. Att jag skulle få vara med och nu står jag i final. Alltså det här. Det här var så jävla underbart. Det är så jävla nice att det är jag som kommer vara i det här. Nu har jag verkligen bollen i mina händer. Han lägger ner på dig och... Ja. Bara, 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 bara med Kuss. Okej, okay. Marcus. Du kommer hit. Snälla. Alltså kom nu Marcus. Alltså vi har varit bästisar här inne. Det vore så jävla fint om du fick avgöra det här. Ända sluta ta på det. Och Jesper. Grattis! Hoppa! Det här är din uppdrag! Alltså, vet jag, var så jävla nervös för dig där. Det kan komma. Grattis!
Okej, nu har vi en liten specialgåva här. Det är Lafroy. Hur många år? 15 år. Ja, men den är minst 10 år. Skitsamma, det är Lafroy som vi ska använda här. Cheers, mate. Skål och grattis till vinsten, Jesper. Tackar, tackar. Helvete, det är du och jag. Vad är det, whisky? Egentligen inte, men den här var god. Han var rökig. Den här är rök, jag skojar inte. Oh, shit, vad god. Den var god. Lafroy. Jag känner ren glädje, glad och tacksam och lycklig, alltså you name it. Du gjorde det, det är det skrivet sant. Du gjorde det. Ja, Jesper, vi har vunnit Paradise Hotel. Alla gick in alltså. Alla där 11-2. 11-2. Alltså, jag tror det är en dröm som går i uppfyllelse. Och jag kan inte beskriva med ord hur lycklig jag är just nu. Att det är jag och Jesper som har vunnit den här finalen är ju helt ofattbart. Jesper är en så fin kille och jag är så glad över att få stå där med honom. En sak återstår dock. Att se hur prissumman på en halv miljon kronor ska fördelas. Det har blivit dags för kulceremoni. Jag har sagt till er 1000 gånger nu. Ja. Kom igen nu, Honko! Nu är det du som kastar kulorna! Kom igen nu! Det här är absolut inte spännande, jag kommer stå och sova. Jag bryr mig inte om vem som kastar kulan, men kasta bara kulan så man kan få lite pengar och inte gå minus så jävla mycket på optit. Jag vet att det här var helt riggat. Och det jag mest besviken på här inne är att det har försvunnit 10 par t-shirtar till mig. Och liksom, det finns ingen människa som har dem. Och jag tycker det är så här respektlöst när man lägger ner tvätt i tvättkorgen och man visar upp sina kläder för kameran. Jag lägger ner den här i tvätten nu och grejerna kommer inte tillbaka. Sånt för mig är dåligt. Vänta, han glömde nyss om att det mest orättvisa på hela säsongen är att han har blivit av med 10 t-shirtar. Från tvätten! Han har lagt i dem i tvättkorgen och det är ingen som har dem. Det är så jävla orättvist. Jag kan säga så här, Ludde, jag förstår. Det var någon som snodde ett par Ray-Bans från mig. Jag köper. Men du, de här tröjorna, de var från lag 157. Okej, nej, då köper jag absolut. Konstigt att 10 t-shirtar försvinner av mig och inga kläder av de andra. 200 000 kronor. Okej, vänta, 200 000 kronor. Hallå. Bengtan! Alltså, jag måste... Jag med också. Nej, det var inte. Att du och Herman står och lovar. Vad gör du? Du hann inte vara med eller? Så nej, vänta. Ja!
Jag kollade inte på HK. Jag, varje gång Rebecca lägger upp pengarna, ja, då kollar jag på som att det vore bajs hon lägger upp på tallriken. Varje gång, de tog inte mer någonting nu. Varje gång, 50 000. Vad kollar du? 100 000. Nej, men så här, för att få HK att känna sig lugn. Jag hade en mardröm om det. Vänta! Ja, nu får vi vänta. Va? Vad händer? Vem är mest taggad då? Ja, det är fan jag tror jag. Det är det. Jesper, jag har ingen tanke på att sätta killar på dig. Alltså, det finns inte liksom. Jag tycker om dig alldeles så mycket. My baby shot me. Oh, nej. Jävlar vad sjukt. Och de bara tjoar. Vilka jävla. Jag vann. Alltså det var så jävla sjukt. Alltså det var exakt det jag och HK pratade om innan. Men bubben, jag hade ett klart mål och jag skulle uppnå det. Det var inget snack om saken. Och jag kom så extremt långt. Jag kom till final, jag kom till kul ceremoni. Alltså, det här är på hårstrået. Så här, när vi väl innan, precis, vi fick typ säg 2 minuter innan vi gick in till den här ceremonin, kul ceremonin. Och det sista jag säger till HK, det absolut sista är så här, att oavsett vad som än händer så kommer inte det här förstöra våran vänskap. För att mitt hjärta talade där. Jag kunde inte bara stå, alltså jag hade ljugit igenom. Jag har ljugit i 30 dagar, jag ljuger aldrig på utsidan. Det är inte jag som person, jag är lojal mot dem jag tycker om. Jag tyckte verkligen om HK för den person hon var. Och jag sa till henne att oavsett vad som än händer så kommer inte det, alltså, förstöra våran vänskap. Då fattade hon att jag kommer kasta kulan. Ah, jag fattar. Det var jag skulle sagt. Nej, det men var jättedumt. Men du kunde inte. Det var men det, ja, men det jag tänkte det var högt. Men det var bara jag tänkte högt för en gångs skull, och det var det sista jag sa och det brände min bro. Mm. Sen vet inte jag om det hade påverkat om hon hade kastat den ändå. Mm. Men det värsta är när eller vi kommer till det också. Så jag ser ju inte när så fort Rebecca säger lägger upp 300 000 kronor, då kollar jag så här. Det ser ut som att jag står och kollar på henne. Ja, för de klipper det så. Men jag står och, alltså du vet, Emma kanske inte kollar med hela huvudet så. Jag kollar på Rebecca så här som att, bara, vad fan lägger hon upp? Så jag har inte ögonen på HK, så får jag höra från alla andra. Hade du bara kollat på henne, då hade du bara kunnat droppa en enkelt. Alla hade kunnat gjort det. För det ser om hon tar upp den så här och kastar. Du hinner nästan före där. Sen förstår jag att de andra blir glada. Visst, de fick lite pengar, men de räknar ut, vad blev det? 10,5 var. Ja, men alltså, det är mycket för många där. Ja, men med tanke på att 90% är arbetslösa så är det en sak. Men så här, jag förstår dem. Jo, men jag förstår det. Det är så här, visst, ni fick pengar, varsågod. Men det värsta av allt, det här är det värsta av allt verkligen. Att Erika. Ja. Nej, alltså den kvinnan, de andra säger att de är glada. Erika står i 45 sekunder. Och verkligen, alltså du vet, hon fortsätter 25 sekunder längre än vad de andra gör. Och skriker så här. Det här är den bästa dagen i hela mitt liv. Det här är så typiskt henne, tyvärr. Man säger, alltså det här är den bästa dagen i hela mitt liv. Så att, du vet, jag går fram lugnt och sansat, lägger tillbaka kulan, går och ställer mig där bak igen. Det är fortfarande inga tårar, ingenting. Och hon fortsätter skrika. Och du vet, Rebecca får stå och vänta med att ställa frågorna. Jo. Så då brinner det av för mig. Så säger jag så här till Erika. Håll inte du käften nu, då kommer jag dränka dig i poolen. Alltså jag säger de orden, det står ja, men, för. Ja. För det var exakt så jag kände. Ja. Sen började Rebecca ställa frågorna och ja, då bara sa jag, men det är ett spel, jag köper det. Men det är klart man kan vara tyst där när någon har förlorat av samma som respekt, att man inte står och liksom hånar en. Men jag fattar inte den grejen. Visst, var glad, de hurrar ett tag, spontant, ni fick 10 lax. Men stod och skrik i 45 sekunder när killen nästan står och håller på att bryta ihop totalt. Stå inte och skrik att det är din bästa dag i hela ditt liv, för det är... Men vet ni vad vi du ska hurra lite för? Hon var säkert superglad, så fick hon ärligt talat lite käka på sin egen karma, för hon betett sig inte bra. Mm. Och karma har ätit upp henne redan. Och
Det ska vi vara glada för. Alla får vad de förtjänar. Och, men vad jag tycker att du gjorde jävligt snyggt, vilket jag lite så här. Jag tror inte jag skulle kunna ha gjort det, för jag är för... vill hämnas för mycket. Jag skulle inte kunna stå och krama HK. Nej. Jag fattar att du gör det, för du visste själv att så här, jag skulle kunna slänga kulan på 500 för att jag vill få den här rekorden. Jag vill få. Jag blir, vill bli HK, men jag kommer fortfarande ge HK en del, men jag kommer inte dela pengar med henne. Nej. Vilket jag har respekt för, att du vet att du hade den tanken. Inte där. Där är perfekt läge att dra på offerkofta. Du gör inte det, utan du säger fine, jag fattar dig. Det är lugnt. Det hade inte jag någonsin kunnat klara av att göra. Men det gör du. Nej, men och sen är det klart att jag hade velat ha haft en annorlunda slut på sagan. Det är klart att jag hade velat ha. Men jag tycker det är jättesynd om dig, för att jag vet att du hade kastat den också. Och ni båda ett spel. Nej. Jag känner, nej, får jag bara säga. Jag tycker bara inte HK förtjänar. Jag tycker inte heller. Jag tycker HK tycker är en, jag tycker det här. Jag tycker HK är en vettig människa. Hon är snäll. Ja, men jag tycker att färgstarka personen ska ta hem vinsten. För jag tycker det finns en skärm i det. Sen förstår jag att HK, i och med att du sa nyss att det du sa fick henne att tänka, så kan väl jag känna, okej, det var smart av HK. Sen så HK är inget ont, du är en vettig och har bra sidan. Alltså, förlåt, men vår åsikt baseras på vad vi har sett. Ja. Det är, vi har inte sett mycket av tjejen. Hon må ha varit vettig, hon må ha varit schysst och fin tjej. Det säger inte emot. Men hon har inte kommit igenom rutan. Jag har inte sett henne göra några ball moves som jag kan vara så jävla fett. Så som jag kan tycka Emma till exempel. Även om jag inte har hållit med Emma, så tycker jag att jävla vad fett spel Emma gjorde. Så någonstans känner jag att hon skulle, om någon av tjejerna, förtjänat vinsten 100 gånger mer. Ja. Nej, alltså jag tycker även Linnea. Mycket mer du. Och även Linnea som var med en jävla vecka. Jag tycker hon förtjänar vinsten. Hon förtjänar en mer. Hon var mycket mer underhållande. Ida var ju bäst i tv. Så. Jag tycker Ida förtjänar vinsten. Ja. Alltså jag tror att HK är mycket skönare utanför kameran. Ja. Och det ser inte jag något emot. Jag tycker bara inte att sådana människor ska vinna PO. För jag tycker att ska man vinna PO, då ska man, som du sa, du har spelat, gjort bold moves, har fått gratis skratt och du har visat att du har varit en del av programmet. Det tycker jag att du har varit. Därför undrar jag dig med. Sen om du har kastat på 500 och sagt, fan vad synligt. Men på något vis hade jag undrat dig mer. Det är så jag känner. Jag kan säga så här, jag vet själv, jag var inte heller med skitmycket. Jag vet att många inte känner att jag förtjänar det, men det var för att men jag gjorde fel steg, så att jag vågade ändå göra fel och du vågade göra fel. De flesta vågar alltid att göra fel, men det är väldigt få som vågar, som vill visa den bästa sidan av sig själv. Och även om du inte hade varit här, Jesper, och det vill jag säga för alla, för ni alla tror att så här, vi kommer alltid vara med den som är här, men vi väljer ut dem också veckorna och de ska vara här. Och även om du, Jesper, skulle ha varit här och smält kulor på 500 000, tyvärr, men mot Håka hade jag typ varit såhär, ja, vi är inte bara på Jespers sida för att han är här, utan jag, ärligt talat, jag tror många håller nog med. Jag tycker så här, och det står jag fortfarande fast vid, att det är ju, alltså, om man kollar på alla säsonger, alla olika som har vunnit, alla har inte varit färgstarka eller värda att vinna. Jag ser det fortfarande att antingen spelar du fult, snällt med ditt hjärta, den som är tröstaren, eller, det finns så många olika roller. Det är ju inte alltid så att samma lag vinner om du kollar typ fotboll eller hockey. Utan det är olika, alltså, du kan vinna på olika sätt. Jag tycker fortfarande HK gjorde ett smart spel. Alltså, hon var den som tröstade alla. Hon såg sig inte som ett hot. Det var därför hon tog sig dit hon tog. Men jag trodde aldrig att hon skulle ha hjärta till att kasta kulan. Trodde jag inte. Men tycker inte du att det bräcker också lite hennes spelbild? Det alltså, betyder att hon har spelat ett spel i att trösta folk. För att annars hade hon gått all in på att vara den här fina goda människan. Då hade hon ju inte kastat. Ja, men det hade blivit lite mer som typ Aina-rollen. Ja. Och det har gått jävligt bra för mig. Men jag hade gjort samma sak. Ja. Och då, jag kan inte stå där. Så pass ärlig är jag att det är slut. Jag kan inte vara så svin. Jag står och drar på mig en offerkofta. Nu är spelet över. Jag hatar offerkoftan. Varför ska jag dra på mig den nu och så tycka synd om mig själv? Och sen stå och skämmas när jag själv ser att om du skulle skämta sig lite. Ja, men det är obegripligt. Och det tycker jag du gjorde bra. Och jag tycker så här. Vi kan väl avsluta med att säga så här att
Jag tror både jag och Anna heller hade sett dig som vinnare faktiskt. Och jag tycker jag uppskattar din ärlighet och att du har sagt att du hade kastat kulan. Du hade kunnat mörkat det och varit såhär, jag hade aldrig kastat. Men, och sådär. Men sen tycker jag faktiskt, även fast vi kanske, jag och Anna, jag vet, du håller kanske inte med oss, men att vi inte unnar Håkon. Vi måste ändå skåla för Håkon för att hon vann. Ja, kul. Att hon vann faktiskt. Såhär. Du får lite whisky här, Anna, så att du hinner. Superkul att en tjej slänger en kula. Nej, absolut men inte. Samtidigt, jag bryr mig inte om könet. Nej. Jag tycker man vill skåla för att Håkon faktiskt 200 000 vann. Efter skatt. Ja, och skål för Håkon att de har deltagit. Och de andra fick 10k. Ni kommer göra vinnarintervjuer ihop, ni kommer ha mycket nu ihop. För jag vet inte det här. Jesper gästar våran podd. Där kommer vi prata om det. Vi kommer prata det väldigt mycket. Om ungefär, om ni har sett klart på den här så klockan 12 i natt så finns avsnittet ute. Jag hoppas, vi vill bara... Alltså faktiskt, säga tack så mycket för att ni har sett alla 30 avsnitt vi har gjort. Och vi hoppas att ni vill fortsätta se oss göra med reaktionsvideorna. Vi vet inte om vi kommer fortsätta göra reaktionsvideos, men vi tror det. Men vad som händer nu, det är exakt, ja, vi får se. Vi vet inte, så ni får jättegärna kommentera under vad ni vill se. Ni får jättegärna prenumerera. Ni får mycket mer än gärna följa Jesper Bengtsson på hans Instagram och följa hans resa i vad fan det är som händer efteråt. Jag vill tacka för att du kom. Tusen tack för att du komma. Jag älskar Jesper att faktiskt du har varit där. Sen har jag känt någon som är så fruktansvärt ärlig som du har varit i de här avsnitten. Tack, jag uppskattar det. Ibland vet man inte ifall man är ärlig och har en fasad, men det känns som du har varit väldigt genomskinlig. Hela tiden. I exakt. Allt du har gjort. Både de bra och dåliga sakerna. Det kommer ta dig långt. Vem vet, vi kanske får se det i tv utan någon annan gång. Du vill kanske med att få snika varandra. Det har varit väldigt. Och du är välkommen tillbaka till kanalen om det skulle passa sig i framtiden. Okay. Ha det! Bye.